Nu är det alltså åter dags för allsvenska folkfester i Växjö. Öster tillbaka, alltså när fällningarna värder som får vi kolla oss. Hattrick av Leo Messi, ja ni har hört det förut. Och i natt hade världsstjärnan än så mycket större anledning att Barcelona och Deportivo La Coruña bjöd på en galen målfest igår kväll, och som vanligt var det världens bästa Messi som bjöd på flest mål. Men det var ingen vanlig kväll för den lille liraren. Barcelona vann med 5-3 och direkt efter slutsignalen åkte Messi till BB. Där födde hans flickvän parets första barn, en son. Så bäva månde spanska försvar om 17-18 år kan det finnas en ny Messi i Barcelonas anfall. Till handboll. Sävehovs herrar tog i veckan inför hemmapubliken en riktig skall genom att som storlaget Atletico Madrid. Idag var det damernas tur att försöka spela i Champions League. Sävehov som klubb är unika i Europa att ha både herr- och damlag i Champions League. Damerna fick idag en bra start hemma mot den spanska Dinamo Volgograd. Att vara bäst i Sverige innebär inte att man har fått in att Europa bästa klubb i automatik. Det var effektivt när Dinamo fick chansen. Och när 1,92 långa Pidpalova utnyttjade sin långa skottan innebar det ryskornas sjunde raka mål och 4-10 i matchen. Sex mål skilde även i paus, men många andra ryckte Sävehov upp sig. Jenny Alms läckra skottfint minskade avståndet till 3-målsmarginal 19-23. Annars passade lagets bästa målskytt. 8 mål i förlusten mot laget senast, 7 mål idag.